Jag är inte skyldig dig någon förklaring. Nå, då ska jag fråga henne själv då. Nej, Tom Hilla. Nej, då ska jag precis lika gärna säga det själv. Ja, jag talar så vänligt till henne så... Jag kommer inte ihåg precis vad jag sa, men jag sa någonting sådär att unga flickor skulle akta sig för att få gapa sig herrar som de inte kände. Nej, men Dulcy. Och då istället för att tacka mig så började jag på väsna och sa bara att... Och jag var så snäll mot henne, jag sa bara la rara fruken Roberts, men hon stampade i golvet och skrek. Jag vill inte mig på någon uttryck, jag vet inte i det gröna. Och så rysade hon på dörren. Ja, vad med andra ord, du är dömt åt. Men Tommy lilla, jag gav ju henne bara ett gott råd. Det borde inte bara låtit bli. Man skulle nästan kunna tro så som du tar vid att du har gått och förälskat i frugan Robertsen igår. Ja då, det ser verkligen inte bättre ut. Skulle det vara så märkligt då? Det är möjligt att jag, men det vet jag förresten inte själv. Men vad jag vet, det är att hon i mina ögon är den präktigaste flicka jag någonsin träffat. Ja, så ni det. Nu har du fördärvat allt samman för mig. Nu står jag inte här längre och tar emot förebråelser av dig. Du har inte gjort annat än grela på mig hela morgonen. Och nu är jag trött på det, begriper du det? Nu är jag trött, säger jag. Ingen människa har behandlat mig så som du har gjort. Ingen.